Så, dags för den 14-15 Black Diamond. Lycka till alla medverkande. Empty box. Lycka till mina vänner. Idag ska det vara våran dag igen. Ja, oh, nice. Jag börjar med en quad diamond på Bobby Orr. Till All-Star-laget. Han är för gammal för mig för att veta vart han spelade mest. Men det är väl Boston. Nej. Ni får gärna hjälpa mig. Snyggt. En röd parallell till Devils. Travis Sajak. Numrerad till 50. Står det där. $16.50. Decoy och två base. Ett basepack. Tyvärr. Rookie. Ja. Ah. Nice. En quad diamond rookie gems till Edmonton på Oscar Klefbom. JK och två base. Det var dina Danneman. Gå bananas nu. Så du brukar... Jag har en vanlig double diamond till Chicago. Corey Crawford. Och två base. Jag har en till Rookie Gems till Chicago. Trevor Van Riemsdyk. Triple diamond. Och två base. Chicago. Generellt så måste ju Chicago vara det laget som får flest träffar i varje box. Alltså. Här har vi en double diamond till Colorado på Landeskog. Triple Diamond, Red Wings, Datsuk. Och där hade vi en till träff till Ottawa. Bobby Ryan. Grattis Marcus. Och så då två base såklart. Okay.
Det är någon form av bonuspack man får med i de här som är jättetunna. Så vi tar den sist. Här har vi en triple diamond till Toronto. Felix Potvin. Decoy. Och två base. Vanlig double diamond till Dallas. Brian Bellows. Decoy. Base cards. Rookie gems, triple till Dallas. Patrick Nemeth. Emellanåt så känns det som att de vet att boxarna ska till Sverige. Alltså. Ja, jag misstänkte att det var det. Också Maria. Där har vi tyvärr ett basepack. Den är nice. En rookie gems till Edmonton, Leon Draisaitl. Base cards. De är överallt. Här är något intressant. För vi har ett kort som redan är i plast. I plastficka. Ska vänta med den. Ja, det gör vi fan. Det är högst ovanligt kan jag säga. Här har vi en double diamond. Anaheim. Corey Perry. Decoy. Base. En triple diamond till Toronto, Jonathan Bernier. Boom, boom, boom. Kanske. Jag har sett en gång att de ligger i plastfickor och då har jag öppnat många boxar. Här har vi en double diamond till San Jose. Antiniemi. Det var den jag menar, Maria. Här har vi något roligt. En träff till Tampa. Rookie gems, Gudlevskis. Double diamond till Toronto, Nazem Kadri. Decoy. Och två base. Jag ska bara ställa i ordningen lite.